Jag kan säga att det här är inte den bästa tiden i mitt liv. Fast jag har hållit mig undan droger, det har jag. Köpte du tvättmedel? Nej, jag glömde tyvärr det. Sorry, men jag köpte vin. Vill du ha glas? Nej, tack. Jag gick ju med i en vetenskaplig studie. Fan, vad het du är. Sluta. Jag känner mig bara trött. Forskarna kallar det för påtvingat simtest. Är du lycklig? Vad tänker du? Jag tror inte att du är det. Eller jag. Sorkar som har gått igenom separation, de bara sjunker. Rätt ner bara. De bara sjunker. De andra då, de som är i en relation, de simmar för livet. Tänkte du överhuvudtaget på barnen när du särar på benen som en jävla fältmadrass? Jävla kukskalle! De har liksom någonting att leva för. Så slutsatsen är väl att relationer håller oss vid liv. Och det är därför vi söker oss till tvåsamheten. Om och om igen. Du behöver inte bygga något perfekt hem. Bygg en koja. Det löser sig.